du för något? Jag vill att du flyttar tillbaka till Rya och att du inte bor i en låda. Vad är det du snackar om? Det här lådhuset är asgrymt. Jag har en härlig utsikt över parken, mitt eget badrum och ett modernt kök. Oh, en sekund. Cookie? Kaka? Okej, så ditt lådhus är coolt. Men även lyan med rutschbanan, tv-spelen och bästisarna. Om du bara säger förlåt till Logan så kan vi alla vara bästa vänner igen. Nej, inte förrän James säger förlåt till mig för att han kastade mina hjälmflingor. Ja, men det blir ett problem för ingen vet var James... Pensionera mig från lyan, bråken och mina forna vänner. Vem ställer er här? Är det viktigt? Ja, kanske. Det här är viktigt. Att flytta ut från lyan och in hit var min bästa flytt någonsin. Jag klappar och saker händer. Och jag behöver inte dela mitt lösgodis med någon. Och du har inga vänner här. Fel igen. Säkerhetscentralen, är allt okej? Åh ja, allt är grymt, tack. Hur mår du idag? Det är fint, tack. Okej. Jag fattar inte varför vi bråkar så mycket. Men vi har varit vänner för evigt. Och vi har en eventuell världsturné på gång. Så kan du snälla säga förlåt till Carlos. Så att han kan säga förlåt till Logan. Och säg inte att du gör det bara om Logan säger förlåt till dig först.